Hejsan allihopa, boys och far, och välkomna till nya på YouTube. Idag har jag tänkt ge er en helt vanlig Road to Glory episod 11 tror jag det är. Vi har kommit väldigt långt och efter ungefär kanske, hur mycket kan det vara, 7-8 matcher så jag äntligen kan jag komma, eller det måste ha varit över 10 matcher jag satt för att komma hit. Men jag har haft en ganska bra dag idag så jag lyckades komma hit och vi ska spela finalen och få den här Ruben Castro för att sen kunna spela mycket offline. Vi har 21 000 coins, det här laget också. Jag bytte ut Vela mot Williams och det har gått jättebra så jag gjorde det. Vi ska lägga på kontrakt på Kovacic. Vi har ju typ inga konditionskort, jag vill nog ha full kondition på mina spelare nu medan jag kör det här. Så jag tänker köpa ett konditionskort, vilket kanske inte är det smartaste. Men då, jag tycker det är värt det eftersom jag inte hinner spela offline. Så, nu har vi 20 000 coins i alla fall. Vi har en final att spela. Vinner vi inte den här kommer jag rincha sönder. Men förhoppningsvis kan vi, 99 kondition på alla spelare, vinna kuppen. Jag är jättenervös. Let's go. Varför heter hans truppnamn Hybrid? Får man verkligen ha en hybrid i den här kuppen. Men ja, vi är på hemmaplan vilket känns ganska bra. Vi möter... ja, här. Alltså jag tänker ju ändå inte att de lagen man möter i liksom finalen ska vara dåliga. Varför han har silver, Williams, det har jag inte en aning om. Men han har Iniesta på CDM vilket är jättedåligt. Vi ska försöka vinna det här. Eller ja, det är inte jättedåligt men det är inte bra överhuvudtaget. Okej, finalen nu. Jag måste vara jättekoncentrerad. Inte nästa. Oh my god, den är här och gör 1-0 redan. Åh, fy fan. Nej. Nej. Åh, bra. Nej, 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 nej. Bort. Bra. Nej, nej, jag får fram bollen. Han gör 1-0 i 15:e minuten. Inte 15:e minuten. Fan. Åh, James Rodriguez är rätt något på mig. Okej, vi måste bara lugna ner oss lite och inte vara så jävla offensiva. Nej, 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 nej. Ta bollen, ta bollen, ta bollen. Bra, bra. Fram, Rakitic. 1-1 har vi. Vi har 1-1, Rakitic sätter in 1-1. Oh my god, vilken lättnad. Jag kommer kanske inte förlora det här, jag vet inte. Jag hoppas verkligen att jag vinner det här. Jättedåligt skott. Mitt i mitten. Det var bara hans målvakt som gjorde det jättedåligt. Jag tror det är Ter Stegen. Rakitic. Benzema. Ut till James. Tillbaka till Benzema. Så skjuter. Vi har 1-2-1 menar jag. Vi leder finalen i den 30:e minuten. Han har helt kollapsat. Han var skitbra i början. Han kan inte hålla i. Vi gör en jättefin passning av James. Fram till Benzema. Vi kan vinna kuppen. Och fram. Till James. In med bollen. Åh, in med bollen, in med bollen. Nej, åh gud. Det är halvlek. Vi leder med 2-1. Det är helt jämnt. Vi ska kolla på matchfakta bara för att. Skott på mål 2-2. Skott på mål 2-1. Okej, alla våra mål har skott på mål. Jag har inte haft några andra skott på mål. Han leder bollen i navet. Han har med tacklingar. Ja, det är väldigt jämnt. Väldigt, väldigt jämnt. Ut. Williams, dit. Ta bollen, bra Rakitic. Hur ska jag göra? Tillbaka dit, ut dit. Bra, Benzema. In med bollen, in med bollen, in. Vi har 3-1, Rakitic gör 3-1. Han är 2 målskytt. Han har nog en assist om jag inte minns fel. Nej det har han inte, jag skojar bara. Men Rakitic har 2 mål. Vi håller på att vinna finalen. Vi ska få våran Ruben Castro. Okej, Rakitic, bara för att du gjort en så sjuk match kommer du få ta den här frisparken. Oftast är det James. Vi kan lägga in den. Åh, vilken räddning av honom. Åh, herregud, vilken frispark och räddning. Och Rakitic spelar fram till... vi har 4-1 i finalen. Oh my god. Vi håller på att vinna finalen. Jag tänker faktiskt inte ta ut någonting i förväg. Men vi kan vinna den här finalen ganska så bra. Åh, herregud. Vi är inte så dåliga FIFA-spelare. Det här Road to Glory-accountet håller på att vinna en andra till mot titelspelare. Det här är galet. Jag ska säga att han är inte så dålig som det verkar. Jag har spelat sjukt bra den här matchen. Och det har inte slutat än. Vi kan lägga in bollen en femte gång.
Det kan vi. Nej, det kan vi inte. Oh my god, vad nära. Shit. Fram till Chamez som lägger in det. Det är 5-1. Vi har vunnit finalen. Det är galet det här. Vi har vunnit finalen. Inte med lite, alltså inte med lite heller. Vi har passat Krzysztofiak för assist. Som har klivit väldigt långt upp i banan idag. Och Chamez får lägga in sin första. Nej, jag glömde att jag målade den ute. Oj gud. Ja, jag råkade hålla in i trekantknappen. Jag glömde att han sprang över målvakten. Men det funkar ändå. Och vi kan lägga in våra 6-1 mål. Det gör vi också. Han är helt förstörd just nu. Nu har han blivit så dålig. I 70 minuter är vi med 6-1. Vilket jävla... I början var han, såg han jättebra ut. Men nu är det bara mig det handlar om. Vad händer med att han spelade välorganiserad och bra fotboll? Som jag gjorde i första halvleken. Nu har han bara lämnat sig världen typ och bara flugit upp på mål. Hej, bort! Ja, oh, han är 6-2. Tänk om det hade varit typ så här 2-2 målet. Shit vad jag hade blivit där då. Man, jag är 6-2. Jag är inte det största grejen som hänt liksom. Släppa in ett mål i finalen, gör inte så mycket. Jag bara sitter här och skrattar. Boom! Bra Nick. Vi håller den i luften nu tycker jag. Tjalalala, segern i vår. Lalala. Segern i vår. Tjalalala, segern i vår. Tjalalala, segern i vår. Tjalalala, segern i vår. Tjalalala. Ruben Castro får vi. Vinnare av Liga-cupen. Vi får Ruben Castro. 84 rated team of the season-spelare. Vi får också 880 coins. Yeah, give it to me, give it to me. Vi ska hämta ut våran Ruben Castro här nu. Vi har honom. Och herregud. Kolla på det här kortet. 87 dribblingar, 87 tempo, 84 skott, 70 passningar, 68 fysik. Ja, kolla på kortet alltså. Ruben Castro, 84 rated team of season i våran klubb. Tjalalalala, segern i år. Tjalalalala, segern i år. Tjalalalala, segern i år. Tjalalalalalala. Kolla, 2 team of season spelare har vi nu. Som är untradeable dock. Men vi har ju vunnit dem. En tysk och en spanjor. Ja, alltså jag kan inte fatta det här. Det var så enkelt. Och det här laget, hur ser det ut med Ruben Castro på topp? Kolla här. Jag vet inte hur mycket jag kommer använda han, för Benzema är faktiskt den bättre spelaren. Oj, kolla på de statsen. Shit alltså. Det är galet här. Tack så hemskt mycket för att ni kollade. Nu ska vi vinna offline-cupen kanske 5 gånger. Så det kommer ni också få se i den här videon.